Hej på er, Hampus Hedström heter jag. Hallå där, är det på? Blockerad! Vi lever i en uppkopplad värld och vi lägger ut allting om oss i vår generation på de underbara sociala medierna. Och då finns det ju troll på nätet, alltså sådana som bara är där för att jävlas helt enkelt. Och jag är en flitig användare av blockera-funktionen. Jag är helt enkelt kung över att blockera. Kan jag blockera, så blockerar jag. Men jag skulle vilja ta det här längre. Tänk er att kunna blockera IRL. Men vi har alla våra situationer där vi får sms på sms på sms. Och det vibrerar så hårt i fickan så du inte alls vad du ska ta vägen. Vibrerar. Så min allra högsta önskan skulle vara att kunna blockera människor IRL. Men ja, det räcker, det räcker. Det är liksom ja, spam, kul. Ge dig, det är inte kul. Jo, det är jättekul. Jag blockerar dig, nej. Seriöst, nej. Jag blockerar dig. Nej. Alltså, om du, det är det värsta man kan göra. Du blockerar inte mig, det är det värsta man kan göra. Varför skulle jag inte kunna blockera dig? Det är liksom... Alltså, du fattar verkligen inte vad det innebär. Alltså, jag lovar, jag slutar spamma till dig. Jag är jättesnäll. Try me. Nej. Rio. Nej. Hatar du någon, trött på mormors torra bullar eller bara avskyr du din bästa vän? Jag föreslår inte bara, jag kräver att vi ska kunna blockera IRL. Trött på svettiga långa köer till kiosken, blockerad. Blockad. Avskyr du de stela svenskarna som tar upp två säten på bussen, blockerad. Hej du, är det ledigt där? Ja, alltså det är bara väskan, får jag... Blockerad! Eller vill du bara ha hela smörgåsbordet för dig själv? Blockerad! Så gör som jag och säg ja till en blockerad! Seriöst, vad håller du på med? Du kan inte mena allvar! Vad ska du göra åt dig? Jag kan bara blockera med... Blockad! Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollade, och det här är... Pops, och min kanal finns nere i beskrivningen. Ja, om jag snälla lägger dit den. Vi har även gjort en video på Pontus kanal, Pops kanal, hur man nu säger, men Pops kanal. Kolla jättegärna på den och glöm inte att kommentera. Vem vill du blockera eller bara vad tyckte du om den här videon? Så länk till Pops kanal, länk till Pops video i beskrivningen. Så syns vi nästa fredag. Ha det bra, hej då!